Afrikas infrastrukturella utveckling är inte bara en stor teknisk utmaning. Det kommer att utvisa huruvida mänskligheten är moraliskt livsduglig. Afrika ska självklart inte behöva upprepa varenda steg i de senaste 150 årens industriålder utan omedelbart få tillgång till de modernaste teknologier som människans geni, flit och ingenjörskonst till dags dato skapat. Och det börjar med en mycket grundläggande fråga. Det första som behövs är något som kan verka konstigt för den som aldrig har varit i Afrika, nämligen dricksvatten. De behöver dricksvatten, färskvatten för att kunna tvätta, för att dricka och allt annat som behövs. Jacques Cheminade är partiledare för EAPs franska systerparti Solidarité et Progrès. Han är känd som politisk figur i Frankrike och flera andra länder. Åtminstone sedan 1995 officiellt ställde upp i presidentvalet. Han varnade redan då, med stöd av LaRouche kända prognos från 1994, för derivatbubblans kommande sammanbrott. Cheminade är sedan flera år engagerad i kolonialismens avskaffande i Afrika, vilket brittiska imperiet driver vidare i form av globalisering, brutal plundring och även så kallade naturskyddsområden. Områden som bara existerar för att hindra Afrikas länder från att bryta och utveckla sina egna råvaror. Jacques Cheminade har även meddelat att han ställer upp i franska presidentvalet 2012. Lake Chad is in the middle of Africa. Chadsjön ligger mitt i Afrika och gränsar till Kamerun, Niger, Nigeria och uppenbarligen Chad. Sjöns uppsamlingsområde sträcker sig österut ända till Sudan och norrut ända till Algeriet. Lake Chad covered 25,000 square kilometers. År 1964 omfattade Chadsjöns yta 25 000 kvadratkilometer. Idag är den endast mellan 2000 och 2500 kvadratkilometer. Och det är ett stort problem eftersom sjön inte är så djup. Endast 1-8 meter. Då den ligger i ett tropiskt klimat och mycket vatten dunstar i tropikerna kommer Chadsjön, om inget görs, fram till år 2020 eller 2025 vara helt uttorkad. En plan som vi på Schillerinstitutet tagit fram går ut på att ta vatten från Ubangi genom Chari och Logon till Chadsjön. Vattnet ska ledas från utanför Ubangi och direkt till Kongoflodens uppsamlingsområde. För att nå samma vattenstånd som 1964 behövs utöver nuvarande 15 000 miljarder kubikmeter vatten ytterligare 35 till 40 000 miljarder kubikmeter. Transacva-projektet är mycket ambitiösare och ser mycket mer till nödläget. Det vi precis nämnde är en akut plan och måste omedelbart genomföras. Utbildning av afrikanska ungdomar på plats måste också ingå i planen. Transacva-projektet går ut på att samla upp 100 000 miljarder kubikmeter om året från det östra området, dubbelt så mycket som förra planen. Det möjliggörs genom en kanal från Kivu till Chad, som sammanlagt blir cirka 240 mil lång. Kanalen ska göras framkomlig för godstrafik. Därefter måste en mängd träd och storbladig vegetation anläggas så att vädersystemet förvandlas. Så blir människan, som med Navapa i USA, biosfärens ingenjörer. Det intressanta är att kanalen kommer att korsa Lagos-Mombasa-axeln i det afrikanska trafiknätet. Med motorvägen Lagos-Mombasa kan man alltså bygga nya industrier vid denna nya knutpunkt. Till detta hör elproduktion med kärnkraft. Jordbruksprodukter förädlas på plats. Livsmedel bör förädlas i Afrika och inte exporteras som råvaror.
Man kan upprätta trä- och textilindustrier istället för att, som idag, importera textil. Och man måste givetvis även bygga upp en maskinindustri för att kunna utbilda den nya generationen afrikaner i maskinteknik. Denna kombination av elektrifiering, industri och utbildning av en ny generation afrikaner, det är nyckeln till framgång. För i Afrika behövs i långt högre grad än i USA och Kanada ett utbildningsprogram för ungdomarna som Franklin Roosevelts CCC-program. För att steg för steg göra människorna självständiga på plats och inte ta allt utifrån. Det innebär att Transacqua ger afrikanerna möjligheten att återta makten över sitt land, sin produktion och till och med sin väderlek. Sudan bör definitivt dras in i projektet. Vad de unga människor som deltog i bygget av Merovedammen lärt sig bör utnyttjas i detta projekt för Tchadsjön. Sudan är i vilket fall som helst med i och med uppsamlingsområdet Bahr al-Ghazal och trakten som löper längs Kongobäckenet till Uganda. Man måste dra en förbindelse mellan Tchads och Sudans stora projekt, för de är ett och samma. Och det finns ett begrepp i islamsk tro, istikhlaf, vilket ungefär betyder ett uppdrag från himmelen att förbättra jorden. Och precis det uppnås genom ungdomarna i detta projekt. De behöver även framtidstro. Genom koloniseringen och dess följder har Afrika till stor del förlorat tron på framtiden. Människorna försöker överleva dag för dag, till och med de som gått på universitetet. Några få har framtidsperspektiv, och de bör hjälpa till som ammor för Afrikas utveckling.